Du, eh, Figuren ska visa att a plus b upphöjt till 2. Kan tänka, den här är x plus y, alltså exakt samma. Den här också x, där också y. Så den är kvadrat. x plus y är lika med a plus b om man säger så, i kvadrat. Så x måste vara lika med a och y måste vara lika med b. Och sen vi har den här, den här inuti där. Då tar man hela den här. Hela den där är a. Eller x, som är lika med a. Och den här Också är det x, hela den här. x. Men bara den här, Den här. bara den här Där är x minus y. Så x minus i är samma sak som a minus b i kvadrat då. Exakt samma som Z i kvadrat. Så har vi Z är lika med eh, A minus B. Vi tar också 11 här nu. Är eh, log 9 är större eller mindre än 1? Det kommer från nationalprovistorum. Motivera ditt svar. Oh, 10 upphöjt till x, det är definitionen, är lika med y oh, och endast om eh, x är lika med log av så är vi, om vi tar 10 först nu då. Upphöj till ett är lika med 10. Det är, funkar bara om ett är lika med log av tio, Och ser du log av tio är ett, Så det måste vara om vi har log av 9 är mindre än log av tio det måste vara mindre än 1. Jag menade inte att det log av 10 är mindre än 1. Jag menade det, <laughs> det kanske som är lika med 1 kanske. Kanske det är lättare att säga. Det vill säga log av 9 är mindre än 1. Kanske det, det är bättre att förklara på det sättet.